Den här gången ska vi bygga en tärning med hjälp av vår microbit. Mm. Och varför gör vi just en tärning idag? Vi tänkte väl att bygga en tärning är ett bra exempel där man använder en input och en output. Som så att när någonting händer så vill jag att någonting annat kommer att hända. Så om vi tänker på hur vi kastar en tärning så är ju själva kastet av tärningen, det blir liksom själva inputen så att säga. Den slumpar fram en siffra med hjälp av att jag kastar. Mm. Och sen så visar tärningen en siffra. Mm. Och siffran som den visar, den har ju då blivit slumpad av själva kastet. Så om vi ska omformulera detta till just själva microbiten. Ja. Vi ska kanske inte kasta med microbiten. Nej, precis. Men den har en massa sensorer i sig. Så vi skulle kunna använda dem. Och det finns en funktion i codemicrobit.com, editorn, som är en skakfunktion. Ja. Man kan ju känna igen när man skakar med microbiten. Så om vi lägger in det som en input, att det skakar, så ska vi se en siffra. Och siffran som vi ser, den ska vara en slumpad siffra mellan 1 och 6. Då. Ja, för det är ju en vanlig tärning. Ja, precis. Så om vi ska börja någonstans då, då får vi då kanske börja i skakningen då. Mm. Hitta vår input. Så om vi går in här i codemicrobit.com. Så klickar vi här under inputs. Och här, ja, här ser jag en som heter onshake. Mm. Det borde ju funka ganska bra. Det betyder ju när du skakar, då ska den köra alla block som du lägger på insidan av den här. Ja, just det, precis. För det är som en liten klammer. Mm. Så jag lägger in de sakerna sen som jag använder i där. Mm. Jag behöver då, ja, precis. Jag behöver ju visa någonting i klammern. Och frågan är då vad en siffra av något slag. Och jag tror att visa siffror finns väl under basic, va? Mm. Ska vi se. Show number. Ja, här har vi den. Precis. Så om jag drar ut den så länge. Om jag nu lägger in den här i klammern. Då kommer den ju visa 0. Och det ser vi ju här i editorn. Att om jag skakar den så visar den 0. Så det här räcker ju inte för oss, utan vi vill ju att någonting mer ska hända, själva slumpgeneratorn. Så om vi tar och tittar i våran bibliotek här av olika möjliga varianter så luktar det lite matte över detta. Mm. Så vi ska se om vi kan hitta, där har vi en, pick random 0 till 4. Det känns ju som något vi kan jobba med. Så om vi tar och drar ut den. 0 till 4, 0, 1, 2, 3, 4, det är fem olika alternativ. Så jag behöver ju sätta 4 till en femma, va? Ja, för då har vi sex olika siffror som vi får upp. Ja, precis. Vi får sex alternativ. Men de alternativen är från 0 till 5 och en sexsidig tärning brukar ju vara från 1 till 6. Ja. Så jag behöver ju hitta något sätt att lägga till 1. Ja, för tyvärr så kan vi inte ändra på den där nollan som finns, ja, den, i pick random. Den går inte att ändra på där, så vi får gå in här och se vad vi kan hitta för någonting. Kanske lite mer matte här helt enkelt. Noll, här ser det ut som någonting, va? Mm. Noll plus, här kan jag ändra båda två av de här. Så om vi lägger in den här i show number. Och så lägger jag in den här, va? Inuti den. Och lägger till 1. För vad står det nu? Nu står det, visa ett siffer från 0 plus 5 och lägg till 1 på den. Så då blir det ett siffer från 1 till 6 istället. Ja, precis. Så om vi tar och lägger in den här i skakningen så borde vi ha en färdig funktion här. Mm. Kan vi testa i Ja, vi prövar här och ser hur det går i simulatorn. Ja, just det. Nu tryckte jag på B-knappen. Jag ska trycka på shake. Ja. Där har vi den. 4. 2. Ja, det verkar som att det här funkar. Ska vi ta och ladda över den till microbiten? Ja. Då tar vi och laddar ner koden här. Och kopplar in den i datorn. Ska vi se. Och du har kopplat in den i microbiten här. Ja. Då tar vi och öppnar utforskaren här. Eller finder, så ska vi se om. Här ser vi att microbiten har dykt upp. Så jag tar och drar över koden här till microbiten. Mm. Så kollar vi på baksidan, ser vi att lampan blinkar, det betyder att filen förs över. Och när den är färdig med blinka, där
får du skaka den. Ja, just det. Precis. Ja. Titta. Det funkar det. Etta. En etta. Fyra. Och så vidare. Så på det här sättet så är det möjligt att göra en sexsidig tärning med sin BBC Microbit och få en liten känsla för hur en input funkar och hur man skapar en output, att någonting visas på den. Ja. Och vi kan väl också berätta att det här är inte det enda sättet man kan bygga en tärning på. Det finns ju hur många sätt som helst. Så det går jättebra att bara utforska och hitta på dina egna lösningar också. Precis. För i editorn så finns det som sagt jättemånga olika sätt att göra detta på. Så leka fram och se om ni kommer på andra sätt att göra en tärning på.